Don't worry about mistakes. Oroa dig inte för misstag. Just try to speak. Försök bara att prata. It's okay to be wrong. Det är okej att ha fel. Listen and repeat. Lyssna och upprepa. Small steps matter a lot. Små steg betyder mycket. You are doing great, really. Du gör jättebra, verkligen. Every word is a win. Varje ord är en vinst. Relax and enjoy it. Slappna av och njut. Say it again slowly. Säg det igen långsamt. This is the right way. Det här är rätt sätt. Practice makes perfect, you know. Övning ger färdighet, du vet. Don't be shy to ask. Var inte blyg att fråga. You will get better soon. Du blir bättre, snart. Focus on the meaning. Fokusera på meningen. This sounds more natural. Det här låter mer naturligt. Yes, that's correct. Ja, det stämmer. Try this instead. Prova detta istället. Understand the context. Förstå sammanhanget. It's a common slip. Det är ett vanligt misstag. No problem at all. Inget problem alls. A little bit at a time. Lite i taget. That's better, thank you. Det är bättre, tack. You're learning fast. Du lär dig snabbt. Try to relax your tongue. Försök slappna av tungan. Don't overthink it. Tänk inte för mycket. That's how Swedes say it. Så säger svenskarna. It flows nicely now. Det flyter fint nu. Good job, keep trying. Bra jobbat, fortsätt. You almost got it. Du fick den, nästan. Let's simplify this. Låt oss förenkla detta. The stress is important. Betoningen är viktig. Don't give up, friend. Ge inte upp, vännen. It sounds more Swedish. Det låter mer svenskt. This is very useful. Det här är mycket användbart. You're doing so well. Du gör det så bra. Don't worry about mistakes. Oroa dig inte för misstag. Just try to speak. Försök bara att prata. It's okay to be wrong. Det är okej att ha fel. Listen and repeat. Lyssna och upprepa. Small steps matter a lot. Små steg betyder mycket. You are doing great, really. Du gör jättebra, verkligen. Every word is a win. Varje ord är en vinst. Relax and enjoy it. Slappna av och njut. Say it again slowly. Säg det igen långsamt. This is the right way. Det här är rätt sätt. Practice makes perfect, you know. Övning ger färdighet, du vet. Don't be shy to ask. Var inte blyg att fråga. You will get better soon. Du blir bättre, snart. Focus on the meaning. Fokusera på meningen. This sounds more natural. Det här låter mer naturligt. Yes, that's correct. Ja, det stämmer. Try this instead. Prova detta istället. Understand the context. Förstå sammanhanget. It's a common slip.
Det är ett vanligt misstag. No problem at all. Inget problem alls. A little bit at a time. Lite i taget. That's better, thank you. Det är bättre, tack. You're learning fast. Du lär dig snabbt. Try to relax your tongue. Försök slappna av tungan. Don't overthink it. Tänk inte för mycket.